f av x är lika med x upphöjt till 2, där är 3x upphöjt med 5. Och g av x är lika med x upphöjt med x upphöjt till 2. Och då ska vi förenkla. Vi börjar med a. F av 4 är där med g av negativ 3. Så f av 4 först. Då har vi 4 upphöjt till 2. Är där med 3 multiplicerar med 4 upphöjt med 5. Så har vi 16. Är där med 12 upphöjt med 5. Då har vi 16. Är där med... Nej, förlåt. Jag börjar med 16. Då har vi 28. Subtraherar med 5. Då har vi 23. Jag tänkte på 16 och där med 7. Det är också 23. Men vi börjar från vänster istället. Så har vi f. Nej, g nu. G av negativ 3. Då har vi negativ 3. Subtraherar med negativ 3. Upphöjt till 2. Så har vi negativ 3. Subtraherar med 9. Så har vi negativ 12. Så f av 4. Addera med g av negativ 3. Så får vi 23. Subtraherar med 12. Då har vi 11. Nu ska vi ft. Subtraherar med gt. Så ft. Först, då har vi t upphöjt till 2, addera med 3t, subtraherar med 5. G av t, så har vi t, subtraherar med t upphöjt till 2. Nu ska vi subtrahera dem. Då har vi f av t, subtraherar med g av t. Så har vi t upphöjt till 2, addera med 3t, subtraherar med 5. Subtraherar med. Ni sätter in i parentes därför det är två termer. T subtraherar med t upphöjt till 2. Så har vi t upphöjt till 2. Addera med 3t. Subtraherar med 5. Subtraherar med t. Addera med t upphöjt till 2. Så om man adderar den så har vi 2. T upphöjt till 2. Och sen vi ser att 3 subtraherar med 1 så har vi addera med 2t, de här två här, subtraherar med 5. Ja, vi tittar på c, nu är det en halv och en fjärdedel. Vi börjar först med en halv. Så har vi en halv upphöjt till 2, och därmed 3 multiplicerar med en halv, subtraherar med 5. Så har vi en fjärdedel. Addera med 3 genom 2, subtraherar med 5. Om vi förlänger allihopa med 3 halv med 2 och sen 5 med 4 så att allihopa har samma nämnare så har vi 1 addera med 6, subtraherar med 20, fjärdedelar. Så får vi 7 minus 20, det är ju negativ 13. Fjärdedelar. Nu ska vi titta på g av en fjärdedel. Så har vi en fjärdedel. Subtraherar med en fjärdedel upphöjt till 2. Så får vi en fjärdedel. Subtraherar med en sextondel. Vi skulle ta upp det lite så vi får plats. Oops, förlåt. Om jag förlänger en fjärdedel med 4 så får jag 4 subtraherar med 1 genom 16. Det är ju 3 genom 16. Nu ska vi addera dem. Så har vi, jag gör här på sidan här. F av en halv adderat med g av en fjärdedel. Så får vi negativ 13 fjärdedelar, addera med 3 sextondelar. Om vi förlänger den här med 14, med 4 menade jag, vadå 14? Så har vi 12
52, negativ alltså, addera med 3 och sen 16 delar. Så har vi negativ 49 16 delar.